Bara laddar, hej och välkomna här alltså. Okej, är du? Okej. Är du? Hej och välkomna till, inte första intrycket, utan nej. Minnesless Play. Ta en till. Ja, okej, ladda en gång till. Hej och välkomna till Minnesless Play. Och idag ska vi spela ett spel som heter Förvandlingen. Kan ni se här på baksidan de här fina spelbilderna? Det är svårt att säga vad det ska föreställa. Liksom. Det är små insekter. Det verkar ju skulle vara baserat på den här Kafka-boken. Och det är då hans värsta mardröm typ. Och den ska vi nu leva. Ja. Lina och Dennis. Ja, tack så mycket. Till det här spelet fick vi också med instruktioner till någonting. Jag har även fått en 20. Det var bra också. Ja. 1. Första ni gör är att ändra kontroller. Okej, okay, okay. Så kontrollerna är inte bra då alltså. 2. Slösa i sockerkornen. Koordinator 192-276. Så det här är någonting man måste veta i spelet sen. Få sockerkorn genom att skjutsa myror till sovrumslampan. Okej. 4,5. Följ trollsländer för rätt destination. 5. Ta i självmord i frustration. Det kommer bli ett problem. Yep. Och 6. Låt ej spelet stå på. Buggarna tar över. Blink smiley. Det måste vi göra då. Det där lät lite läskigt, men okej. Okay. Skicka gärna tillbaka när ni är klara. Adress och pengar för frimärke finns. Det var det. Aha, det är pengar för frimärke. Så det var inte en donation, vad fan? Nej. Ja, vi skickar tillbaka det efteråt sen. 2 år senare. Ja, precis. Vi har haft det länge nu. Men nu är det dags. Nu ska vi spela det. Det här gillar jag. Alltså, ett timglas som inte rör sig utan de har liksom en timebar under. Vad fan hade de den där för då? Liksom? Ni hade det uppenbara. Få sanden att rinna. Ja. Nej. Låter som att något har gått snett där. Alltså. Ja. Det var verkligen som att man laddat in alla versioner av så här midi-trumpet de kunde hitta. Så bara... Ja. Bing, bing, bing. Bug-effekt med... Här kan man styra hur mycket buggar man ska ha. Jag vill ha riktigt mycket buggar. Bara sätt igång det. Varför? Vad menar de ens med det? Nej, man ska inte pausa när det är egentligen bara... Grafiken var ändå bättre än jag trodde den ska ha. Men den är fan det är lite bra. Alltså, det är lite vackert. Så ett ryskt spel som de har översatt typ. Jag återkallar mina order. Vem är det som pratar? Jag har ingen aning. Jag behöver det idag. Inte en chans. Byråkrater. Man vet att det är ett ryskt spel när de bara klarar på byråkratin liksom 2 minuter in. Ett ögonblick, kära kollega. Varför är det helt svart? Den har inte hunnit ladda in detta. Titta neråt. Det är ett bi. Är det dött? Men de snackar om något om ett bi. Kan det vara ett bi ett blundar? Jo, det var det. Alltså, titta på de här karaktärerna. Peace alien. Snabel alien liksom. Och den har ett mänskligt ansikte. Så det är så vidrigt. Det är redan skräckmaterial. Och med musiken. Booty doody doody. Ja. De pratar alltså just nu. Man hör ingenting. Vem var det som skjuter ljudmixningen på den här? What the fuck? Dialogtext måste vi ha. Vi kommer inte höra någonting. Nej. Du borde leta upp din vän Tony. Oh ja. Vad är det? Det är så långa tystnader mellan allting. Musiken slutade för en kvart sen. Vad är det? Är det en dörr? Är detta gameplay nu? Det är det! What the fuck? Det är jättekonstigt. Ja. Den går ju på fel håll när man tar upp och ner, men på rätt håll åt höger och vänster. Alltså det går ju att styra det så här. Ja, det funkar ju, men det... alltså, man får vända sig vid det liksom. Återigen, ingen musik. Nej, jag kanske ska vara glada för det. Alltså jag måste säga att jag är positivt överraskad av det. Jag trodde det skulle vara mycket sämre typ så här grafikmässigt. Det är fortfarande äckligt, alltså karaktären i alla fall. Ja, precis. Resten inte nej. Så farligt. Men jag tror det var en separat person som hade fixat alla de här miljöerna. Det är därför de kanske ser okej ut. Ja. Weird. Kan man prata med han? Undan, detta är mina nötter. Det var det. Vi får samarbeta här va? Du trycker där. Jag trycker använd. Du rör oss fram. Det är ju sån riktigt tvåspelarspel. Ja. Vad är det för en annan krig som... Ja.
Röda armén. Okej, så det är definitivt ryssar som har gjort det här. Ja, det är Ryssland mot Sverige här. Det är nog lite kul idé, typ. Ah, att flyga runt i den här miljön. Sen har det funkar. Rent faktiskt funkar det inte jättebra. Nej, om någon skulle göra det bättre skulle jag inte klaga på det. Du måste ju göra ett bra spelare. Ja. Men det är rätt något alltså. Det är som med alla spelare. Om man skulle göra ett bra spelare där så skulle det... Vad fan tid? Jag tror när det laddade innan. Man laddar nog hela spelet. Alltså, tre tar. Va? Skulle det här vara kaos? Det är så det låter när man går in i dörrar. Ja, jag vet, bara här igen. Kan man inte bara lägga sig på spåret? Kör upp mig. Vad är det hela på en händer ens? Jävlar vad den flippar ur. Ja, du är helt oskad. Så. Helt oskad. Ja. Jävlar, några jävla sandpapper som toalettpapper. Ja, det är Ryssland, du vet. Det är hårdare där. Kolla. What the fuck? Opium. Det kanske finns någon sån parfym som heter det, men ja. Lite ointressant. Ah, där är något nytt. In i hörnen här, vad fan skulle du hitta detta? Här är ju en myra. Kan man följa efter han nu då? Vi gör det då. Tör flyger skitlångsamt då. Det här är vad jag kallar äkta fel. Vad fan tog de vägen? Jag tror de flög ner. Åkte de genom golvet? De försvann. Men va? Fick man bara en chans att se var de flög? Var det där då? Vilken underbar liten gonggong. Gör inte så där. Va? När fan ska vi då göra det? Du klarar det inte. Hela bara uppmuntrarna. Kom igen. Det är meningslöst. Vad fan? Jag kommer inte ihåg om bordet gjorde av möbelsnickare eller timmermän. Så vad är det för jävla åskådningar vi får ta del av? Alltså, vad ska vi få ut av det? Jag minns inte vem är det som bygger bordet. Ska vi klubba ihjäl den här även om det går? Men va? Okej, man riktar den mot knappen kanske? Man måste skjuta nötterna över på... Ja, det är klart. Här uppe kanske finns någonting. Där är någon. God dag. Nu har du kommit till rätt ställe. Vare sig du söker upplevelser. Mitt namn är... Luftman. Så vad är det här för skit? Hur mycket kostar en rundtur? Ett sockerkorn. Jag vill åka med på rundturen. Så han kör runt i en jävla rulle bara. Nu ska du få se en värld du aldrig kunnat föreställa dig. Julen rullar inte. Oj, det verkar vara från något annat spel. Det där är från, det är från Quake tror jag. Så vadå, bara en referens till Quake? För att de kunde. Hopp så. Vad är det? Vad? Vad var det där? Vad i helvete? Oh, hoppsan, det var fel spel. Åker vi rulla in i Quake? Är det någon inne? En fråga kostar ett sockerkorn. Slösa inte på sockerkorn. Jag kommer tillbaka senare. Oh, vänta. Ja, där är någonting. Vänta, en små kanoter. Ganska. Du verkar inte vara vidare pratsam. Ja. Vänta, va? Du kanske... Du verkar inte vara så pratsam. Men du kanske vet hemligheten med att finnas till. Du är så stark! Du kanske vet hemligheten med att finnas till. Va? Inte speciellt mycket. Va? Liksom... Åran till kajaken är inte här den... Man måste hitta den. Ja, ja, men alltså, ja. Det han säger hänger ju inte ihop. Och det hon säger hänger inte ihop. Åh, vi vet meningen med livet. Åh, vad starkt det är. Vänta, okej, då går jag. Jag menar, jag går. Vad? Vad är det? Okej, då går jag. Jag menar, jag går. Nej, det blev inte bättre när hon sa det. Nej. Jag vet, jag sa fel. Jag sa kanot innan det är kajaker. Så att, kan ni ta det lugnt i kommentarsfältet, okej? Okay? Det verkar vara ett sånt där typiskt spel där man liksom måste hitta ett speciellt objekt för att kunna göra en specifik grej som sedan leder till en annan grej. Så att vi måste bara hitta rätt grej för att starta den här kedjereaktionen antagligen. Här kunde man få information om någonting. Ska vi göra det? Vi skulle inte slösa på de här sockerkornen, men vi har inte så mycket till val just nu. Har du sett Myran Tony springa förbi? Konstigt. Han försvann någonstans. Slösar vi precis där om jag trycker på i. Tom.
Jag tyckte inte vi fick svar på vår fråga, så att jag vill ha tillbaka den här sockerkornet. Jag har bara ett sockerkorn. Jo, kan vi få det? Vart ska du? Till Kryptberga. Då funkar ju det som personen skrev i alla fall. Ja, lite progress. Ja. Nu vet vi inte var Kryptberga ligger. Oh, det går långsamt. Det är typ som att man faller mot marken hela tiden. Medan man ska lista ut var Krypberga ligger någonstans så måste man ha en sån krampaktig dragkamp med spelet. Alltså, upp för... jag trycker på allt vad jag kan just nu. Ja. Ursäkta mig, jag hittar inte dit. Vänta, de kommer tillbaka. Ja, jävlar, ska vi till Krypberga? Där är en passagerare. Ja, men då kanske de flyger snart. Kan man följa efter? Jag ska bara gå dit i 0,5 kilometer i timmen. Åh, det går så långsamt. Titta på detta! Alltså... Det skrattretande dåligt verkligen. Vilken är din destination? Till Lilleland! Ja, men ska vi till samma ställe? Tre sockerkorn, som vanligt. Det jävla dyrt det var där. Ja. Ska vi vänta på att det kommer tillbaka igen och flyga till rätt destination då? Det måste vara så. Flyg efter dem ändå, så vet vi i alla fall var Lilleland ligger. Om de nu inte försvinner igen som innan. Var är de nu? De är borta. De är... Nej! Kollar man inte på dem tillräckligt länge? Nej, där var de. Nu tänker jag inte släppa er och sikta er. Var det Lilleland? Mitt i trappan, va? Vänta, de olika dörrarna är olika ställen. Nu måste vi vänta på en till myra. Ska vi kolla om tid det tar för honom att gå hela vägen? Jag sätter timer, ska vi se. Okej. Nu så. Det är då så lång tid vi behöver vänta varje gång. Ja, vi är snart uppe i en halv minut. Vi får verkligen njuta av den här riktigt bra go-animationen. Man ser bara hur jävla långt det är kvar tills han nästan... Snart en minut. En minut. Att han bara går. Det är väl egentligen inte meningen att man ska typ så här se detta varje gång. Man ska väl bara råka komma hit när de ändå är på väg. Men man måste ju nästan göra det för att veta vilket ställe de ska åka till. Ja. En minut och 13 sekunder. Vilken är din destination? Till Spinnerud! Det är inte ens rätt ställe. Ja, men... Då måste vi vänta igen. Ja. Alltså, följ trollsländerna för destination my ass, alltså. Det kanske var den första. Det kanske var den. Ska vi stå här och vänta nu då? Så kolla hur långt det tar innan de kommer tillbaka här igen. Ja. Spännande experiment här. Ja, men riktigt bra gameplay detta. Mm. Jag ska gå upp till toan. Ja, gör det. Jag tror du hinner. Snart upp i en minut. Vi är uppe i 2 minuter. Ingenting har hänt. Nej. Om vi nu inte skulle följa efter dem så skulle vi antagligen få flyga till massa olika sådana här dörrar och gissa. Frågan är vad som skulle gå snabbast. Vänta på de här eller faktiskt liksom bara flyga runt och kolla alla olika. Ja, det kan gå snabbare än vad jag gör. 3 minuter tror jag innan de kommer tillbaka. Och sen ska den gå. En minut och 10 sekunder eller vadå? Så var fjärde minut kan man kanske få reda på vart man ska åka. Vilken är din destination? Till Lilleland! Ja, men fuck it, det är... Ska jag bara flyga runt och leta? Jag flyger bara runt och leta, det är inte mycket att göra nu. Här nere ska vara så. Ja, det är rätt. Kan det vara rätt? Tack för turen. Ja, men det var rätt. Bara på en chansning. Första med chansen på att vara rätt. Vi kunde bara gjort det direkt. Det var dit de flög. När de flög genom golvet. Ja, det är klart det var. Alltså. Fick vi ett sockerkorn då? Okej. Okay. Det är så man tjänar pengar i spelet. Man måste grinda sig in i helvete. Tack för turen. Men nu har vi ju lite sockerkorn. Ska vi köpa mer information? När avgår tåget till tv-apparaten? Så det tar så här 3 stycken in-game-veckor. Hur mycket kostar en biljett till jordgubbsfälten? Jordgubbsfälten. Diamanten på himlavalvet. Så alla 3 frågorna leder till... Jag har inget svar på det. Vilken... jävla slöseri! Vad är detta? Det är Valaborgmästaren för köket! Nu går kackelackan inget trovärdig upp i talarstolen. Han är inget trovärdig än. Oj, jävlar vad ful han var. Ännu fulare än de andra till och med. Ja. Vänta, politik. Det står inte på svenska där. Nej. Stämma ödet om universum och våra kök! Kan vi påverka detta på något sätt, eller ska vi bara titta på detta? Skitkul och skämt. Referens till någon rysk politiker och vi inte kan notera. Vårt parti står stark!
in! Titta, han sa det och så bara föll han och dog. Haha, referens till när Sovjet föll. Bokstavligt talat föll. Ja. Det var så jävla knasigt när Sovjet bara snubblade föll. Väldigt intresserad att höra. Kamrater. Okej, kör på kamrater. Kamrater! Jo, vi plus då. Klart gör. Ja. Vem får mer ätbara saker? Ja, jag önskar man kunde äta möbler och sådana grejer också. Det sista är bäst. Vem röstar på den rekonstruerade konstruktionen? Håll upp era händer! Kom igen! Ätbara saker, ta den. Ja. Vem vill ha gratis mat? Kom igen! Höj era händer! Det var det, okej. Okay. Prova lite annorlunda nu då. Livet kommer bli skönt, allt kommer bli bra. Det är det man saknar i det här. I vår politiska situation va. Någon som bara säger, allt kommer bli bra, livet kommer bli skönt. Precis, 40% political rating. Och det där gick det åt helvete. Jag vill ha 100% bra. Ja. Det var någon som gav 20% och sitter alla som gör 20%. Hörrni, kan du ge 20%? 1000%! 20! Men svaga skit, i korthet skulle jag vilja säga lite om framtiden och så. Det var den sämsta av dem. Det kanske det som är poängen, alltså man ska säga det mest innehållslösa skitet. Ni kommer att kunna lukta på allt och krypa in var ni vill och inget kommer att hända. Vi tar det. Kan lukta på allt och krypa in var ni vill och inget kommer hända er. Shit, alltså jag ska starta ett parti. Jag får så talet. Det ska vara detta rakt av. 90. Okej, den sista var fel. Ja, vi är nästan där. Vi har snart vunnit valet. Det är nu det omval. Man får omval tills man vinner det. Fel nu rätt, era jävlar. Vem är för mer rättbara saker? Ja, 100%. Nu kom borgmästaren. Jag tycker om skalbuggen i keps. Jag ska gå och lyssna vad han pratar om. Aha, så nu kan man göra det. För nu ska man ha igår i 3 timmar. Okej, där kommer han. Men i vårt kök kommer det alltid att finnas ett bord. Uff, bra lösning. Aha, okej. Och nu ska man... Bonk. Men prova med klubban då. Det kommer inte fungera. Nej. Då är det något mer som behövs då. Ja, någonting tungt. Buggeffekt hög. Vad är det ens? Buggeffekten. Vi stänger av buggeffekterna. Du satte det på medel dock. Va? Det är på medel. Det är på medel va? Du satte det på medel. Ja. Av. Nej, vänta. Den hamnar på mig. Vi kan inte stänga av bugeffekten. Vänta, järnvägsväxel. Vänta, va? Det ser ut som om spaken för att andra växeln är borta. Ingenting går att göra. Det känns som att vi har varit överallt nu. Ja. Vi har kollat på alla jävla skrymslen och vrår. Och vi har inte hittat någonting. Ska vi behöva kolla upp en guide då? Kolla om det ens finns en guide. Sen annars är det, vem fan skulle vilja sitta och skriva en walkthrough till detta? Jag har skrivit att det finns italienska walkthroughs. Det hjälper oss väldigt lite. Ja. Den här personen behöver få tag i en gammal kaka av bagaren. Bagare. Som kan användas som drev för järnvägsaxeln så jag får polisen att hjälpa mig. Vi har inte hittat en bagare till att börja med. Nej, så hur ska vi kunna ha det problemet? Jag kollar det här, man kan hitta den här italienska walkthroughs. Försöka Google Translate sig igenom. Ja, La Casa Magica. Magiska huset. Har inte du läst italienska bara? Jo, så ja. Länge sedan. Borla koll på det. Ja då, episod 56. La Casa Magica. Jocchi Brutti. Misstänk att det betyder brutalt dåliga spel. Kära till Palermo di Video Jocchi. Vänta, va? Eftersom du inte använder spelet tog buggarna överhand. Skulle detta meddelande komma upp igen är det bara du som kan göra något åt det. Lämna inte datorn med spelet igång. Vad är det? Nej, vänta va? Det gjorde ingenting. Jag var det bara ett skämt eller vad? Vänta. Detta har vi inte ens varit vid. Vänta, där är en liten dörr. Det var där vi började. Vänta. Det var ju där vi började. Det var ju... Det första man såg. Det borde vi ju kommit ihåg. Vi började exakt här nere. Man skulle antagligen direkt hit. Man skulle på allra första början. Men for fuck's sake. Vi har flygit runt i 2,5 timmar. Man skulle bara åka
Rätt fram. Ja, kolla. Ja, alltså, jag är redo för punkt 5 nu. Jag är fan redo. Det betyder att jag måste smaka. Smaga. Osmakliga småkakor. Osmakliga småkakor. Oh, vad kan jag hjälpa fröken med? Har du hamburgare med ost? Nej, jag har bara småkakor. Jag skulle vilja ha en kaka. Här är kakan. Var försiktig med den. Akta nu kakan du köpt. Ja, riktigt smulig. Det kan gå sönder när som helst. Ja. Det är bara du som kan hjälpa mig. Min vän har blivit kidnappad av några myror. Ja, det är det som har hänt. Det här dögligt. Det missade vi. Snälla, säg mig. Finns det något hopp? Nej, inget hopp. Hur länge ska du flyga runt? Tills myrorna slutar bråka. Okej, så vad ska man göra nu egentligen? Han ska gå och lösa kriget. Slagskämpar! Vad är det för musik? Det är verkligen snubblad över en klarinett. Och bara, jo, hoppsan. Kolla, och nu, gör så. Så tryck fortsätt spela. Alltså, man hinner ikapp sig själv liksom. Det måste ju vara något fel på det. Alltså, det kan inte låta. Vad menar du? Jag tycker det är rätt grymt. Man måste länka med den här på Spotify. Alltså. Ja. Åh, när musiken fortsätter. Den brukar alltid ta slut för tidigt. Den slutar aldrig. Nu. Äntligen. Det var faktiskt riktigt skönt när vi slutade spela. Faktiskt. Jag borde sitta tyst på vakt, men kan med nöje sprida lite militära hemligheter. Var är era viktiga skyddsrum, högsta ledare, hemliga kartor? Ta den. Skriv ner de här koordinaterna. Är det de vi har? Du har skrivit ner koordinaterna till oss. Världsherravälde betyder att man äger den här sockerskålen. Men om jag skulle kika in i skålen och berätta för dig vad som finns inuti. Gör det, men räkna med att kriget kommer att bli våldsammare om det verkligen är socker i den. Då kör vi. Hoppas det är socker i den så de dödar varandra. Jag kan inte klämma mig igenom. Öppningen är för liten. Det här spelet, jag hatar det. Nu är vi i samma situation som vi var innan vi såg de här cutscenesen. Jag kollar vidare på den här... Den här hjälper oss väldigt mycket i den. Varför har de gjort så i den svenska varan? Du ska släppa passageraren på skeden. Ja, men för hur skulle vi komma på det? Man utnyttjar bara de här passagerarna. Jag ska nu ta det till Lilleland, din jävel. Det tog bara 3 timmar att lista ut detta. Och då var det inte ens vi som listade ut det. Nej. Man undrar ju hur han listade ut det. Han måste ju spela ett jävligt länge. Eller typ så här, om det finns någon guide på italienska. Men då måste den personen spela ett jävligt länge. Ja. Någon måste ju ha spelat jävligt länge. Precis. Någon stackare måste ha gjort det. Ja. Kom igen nu då. Ja. Plopp. Jag byter kapsen mot en vaniljkaka. Ja, en kaka. Har vi väl. Hoppas det är en vaniljkaka vi har. Han bara, nej, då är fel det. Då måste du baka en med vaniljsocker och så. Går det bra med den här kakan? Nej, det är inget. Ja, men for fuck's sake. Oh! Hur får man tag i det då? Bara banka ihjäl honom, för fan. Bara den bakaren igen då. Det finns ingen annan det kan vara nu. Och sen bara, nej, slut på vanilj nu. Jag hoppas att när vi knackar på den här dörren. Kommer han ut och säger, ni vann. Bra jobbat. Det är slut nu, grabbar. Ja. Jag behöver en vaniljkaka. Det var exakt det. Alltså, dessutom är bakspaden som användes för att ta... Så det är 2 grejer man ska hämta. Den är sönder. Den är sönder. 3 timmar. Och vi har knappt kommit någon vart. Ja, det... men det börjar bli lite så här atlantisk frustration. Nästan mer. Mm, för det är tråkigare. Ja. Ingen belöning mellan varven och frustration liksom. Kolla om någon här har de lite vaniljsocker. Nu måste vi vänta i 5 minuter innan de kommer tillbaka. Ska vi skita i det för idag? Ser du till att spara? Vad hände? Buggarna tog över eller någonting. Ja. Jag vet inte, nu är det. Kan fråga om vaniljsocker. Sen gör vi upp. Ja. Vad är det här musiken i bakgrunden av detta? Var det allt? Var det allt? Jag vet inte, tomten! Alltså musiken! Det är ett yxhugg i huvudet.
Vad är det hackar upp liksom? Ja. Nej, alltså. Nej, nej, nu. Spara, säkert skull. Fy fan vad jag hatar det. Nu räcker det. Nu, ingen mer spel idag. Vi ses i nästa avsnitt. Hej då, precis. Hej, i sommar kommer vi åka på en Felix recenserar bioturné. Vi kommer komma till 9 olika städer och visa upp hela 6 nya recensioner av Dingo Pictures tecknade mästerverk. Dessutom kommer vi ha Q&A med publiken efteråt och en fanträff där man kan komma fram och ta bilder, få saker signerade eller vad man nu vill göra. Och städerna vi kommer till är Karlstad, Eskilstuna, Malmö, Stockholm, Örebro, Uppsala, Östersund, Göteborg och slutligen Helsingborg. Biljetter finns att köpa på montefiantonbiljetter.se och kostar 200 kronor. Vi ses där. Han ska gå runt hela. Ja, det är klart som fan han ska. Ja, jo. Men för alltså. Det är snart in på psyket alltså. Ja. Så jävla dumt. Alltså.